Det kan bli... Och så blir det en garn. Ja. Tråd av det där. För ihop jämnt och så håller du jämnt takt. Ja. Ja. Där spinner det. Ja. Det går fort. Fint. Och sen fäster ihop igen. Oj, nu blir det jättekul. Jo, men det går. Ullen är fet, förstår du. Så att den här är inte så fet, den här är ju tvättad. Fibren är så pass långa. Ja, så att den... Ja, det är den. Det var... Den rullar ihop den en gång i farten. Ja. Och så går den in i den där rullen. Ja. Det kanske är långfibrig. Varför ibland när man stickar, då får man bara skarva, men ibland på, med garn när man ska byta så kan man ju tvinna ihop sådär. Om, ja, det om man är en ull så går det jättebra. Ja. Om man blöter fingrarna lite sådär, då brukar det gå väldigt bra. Nej, annars går det inte om det är en garn heller. Nu. Ja. Det är garn av det. Full fart pinrocken. Jäkla fart. Ja. Det här ser inte gott. Och sen när jag tvinnar ihop två trådar, då spinner jag åt andra hållet. Ja. Ja, just det. Annars skulle det väl gå. Ja. Ja, där shoppar du ungefär sen då. Ja. Det var inte fint. Ja. Så bara fortsätta.